Renault Talisman har ett mycket rymligt bagageutrymme på 608 liter. Baksätet kan fällas ner i två delar för att ge extra lastutrymme och längd. Skidluckan i baksätets armstöd gör det också möjligt att frakta långa föremål. Beroende på version kan bagageluckan fjärrlåsas eller låsas upp med Renault-kortet. Eller manuellt via knappen på bagageluckan. Även handsfree-funktion finns tillgänglig. Det innebär att du kan öppna bagageluckan även när du har händerna fulla. Med Renault-kortet på dig och tändningen avstängd gör en jämn rörelse med foten framifrån och bakåt inom avkänningsområdet.